Hej, det är så här att jag tänkte att eftersom att jag ska fara till Grekland och vara borta i ett tag, då kommer inte jag kunna. Jag kan inte säga att jag kommer inte kunna blogga. Det låter inte som jag hade tänkt. Men i alla fall så tänkte jag säga hej då på ett storartat vis, kanske man kan säga. Eller. Jag vet inte riktigt. Men det är väl upp till er att bestämma det. Men ja. Jag ska i alla fall säga hej då. Men det kan jag inte göra här. Utan ja, ni får följa med. Kolla noga. Done.